Hej och välkomna till Super Mario Galaxy 2 Race med Gunface och jag är Tare. Wow. Så so, yeah. Alltså let's go. Ja, vi ska racea Galaxy 2. 100% yeah. För att vi är dumma. Det var det, jag antog det i alla fall. Vi bestämde aldrig det. Det gjorde vi inte. Nej, det gjorde vi faktiskt inte, men jag antog det. Om ni vill. Ska vi köra 100% då? Jag antar det. Okej, okay. Men du går ner i röret, eller ska man inte? Nej, man ska inte ner i röret. Det tänkte jag också innan. Men jag säger 100% så menar jag Green Stars också, by the way. Ja, men ja. Nu... Green Stars det, med. Vi kanske inte ska göra det, jag menar. Nej, det känns lite bra. Nej, hur mycket är 100% annars utan Green Stars då? 120. Plus att klara sista bossen. Mm. Två gånger. Som ville köra perfect run, alltså. Ja, tar man damage så är man ute. Ja. Ja, det är så det funkar. Ja, det har varit. Den här, vad heter det? Det började lite som en referens till Super Mario 64, att man kom upp ur ett rör. Är det man är? Ja, då är det ju verkligen Mario 64-referens för att man kom upp i ett rör. Absolut. Ja. Hur långt ni kommer då? Ja, jag hittar Bowser. Nej, han stirrar på mig. Han slutar stirra på mig så jävla mycket. Så man kan longjumpa med. Oh my god, du just longjumpa! Ja, det var jag som kör som Luigi. Nej, jag ska vara. Det kan du inte än. Kolla, hon gjorde sån här... Watch me, nej. Så gör jag. Nej, men sluta! Sluta! Ja. Det var nästan det. De gjorde inga jävla dance moves. Nej. Ska vi ha en... ska vi bestämma en... vad är det man säger? Vad som händer om man förlorar en SK? Nej, men sluta! Straff, eller? Ja. Straff. Vi är inte versus. Nej, vi har aldrig kört med det. Nej, det har vi aldrig gjort. Den första versen jag och Gabby gjorde på Mario 3 var det han ville att vi skulle göra var att förstöra skivan. Vi kan bara förstöra Mario Galaxy-skivan. Nej! Nej, helst inte. Jag vill inte betala för det spelet igen. Nej. Okej. Man får slänga ett av sina spel. Där ska jag vara. Ja, okej. Då slänger jag till Fling Smash eller något som jag aldrig någonsin har spelat ändå. Räknas digitala spel då? Ja, men jag tänkte här med mina fysiska, men kör det, du kan väl ta... Spelen, liksom, om man säger så. Ja, förlåt. Glöm inte att det finns Comet Medals, by the way. Just jag vet inte, alltså jag vet inte vad det är för någonting. Du vet inte ens vad det är? Okej, okay, Gab, det är bra. Just det. Man måste väl ta dem för att... Ja, ta vissa stjärnor, va? Ja, du får comments genom det. Ja. Visste ni att det finns ett fusk man kör på första banan här? Ja, jag gjorde det typ. Man bara hoppar upp istället för att gå ner i röret i början. Kan man göra det? Ja. Ja. Det visste jag faktiskt, för jag har sett på... Min let's play. Jag har sett på din let's play. Jag vet inte. Visst är din 100% let's play med. Nej, jag gjorde ju inte ens Green Stars. Nej, för jag är lat. Nej. Du gjorde Green Stars. Det var under den tiden jag skulle. Ja, jag gjorde det. Oh my god, är du galen? Ja, jag vet inte. Det blev typ 50 delar, tror jag. Nice, ett extra liv. Wow, som att du kommer över det. Jag också här nu. Ta en seger igen. Ja, vi men jag måste hitta kommet. Men den är vid de här åkgrejerna, jag vet inte vad man ska kalla dem. Oj, oj, oj. På den andra delen. Ja, just det, jag sen där. Du kommer märka dem. Ja, jag kommer märka dem. Du kommer märka dem, ja. Alltså... Om du är typ blind då, du kanske inte har ögon, jag har ingen aning. Jag har det inte sett dig så. Detta är det första Super Mario Galaxy-spelet jag spelade, tror jag. Eller jag hade i alla fall. Mitt med... Ja, jag spelar också det först. Jag spelade nästan precis när det kom ut, så... Där. Mm. Men jag tror inte jag hade klarat detta förrän jag 100%ade det. Den var det. Nej, ja, det var förra året. För två år sedan, eller fem, nej, det var förra året. Okej.
jag är väl kommit med den nu alltså. Ja, jag tror jag ser den. Jag tror man ska åka på en sån här jag sting. Jag går bossen. Ja, det var inte krångligt. Okej, nej, det var inte. Bara man väntar så ja. Måste ha tålamod. Fan, vilken svår är boss det är det alltså. Yes, jag fick kommit. Det är det samma boss som i Galaxy 1 eller? Nej. Den är lite annorlunda. Ja, just det. Ja, den är lite annorlunda. Inte speciellt mycket annorlunda, men lite. Nej. Vilken är den här ägget? Ja. Ja. Ja, du kan. Dr. Eggman. Dr. Egg, nej! Det ser inte ens ut som Eggman. Wow. Ja, det är ju en... Ja, men du har väl aldrig klarat ett Sonic-spel så du vet väl inte ens hur Eggman ser ut, ja? Jag vet, jag. Nej, jag. Jaha. Jag har inte klarat ett Sonic-spel. Nej, det är inte jag heller. Nej. Alltså, jag ska klara Sonic the Hedgehog, alltså. Hedgehog, ja. Alltså om de gör Sonic the Movie the Game eller vad de ska göra. Ja, det får man Sonic skaffa, the Movie alltså. The Game the Book. Ja. Ja men det kanske gör de ska, vad heter det Sonic the Movie eller vad kommer filmen heta? Ja, jag vet inte. Har de är det Jim Carrey som ska vara Eggman? Jo. Jo. Det han kommer som tar det säger carry filmen. Ja. Det kanske är. Ja, den ser inte speciellt bra ut, men... Nej. Alltså, jag var den enda som inte har problem med den. Alltså, han skulle väl ändra hur han såg ut sen, va? Sonic. Ja, ja han skulle. Jag vet inte hur det har gått med den. Den blir delayad i flera månader till nästa år. Mm-hmm. Och jag som tänkte, den här ska jag se på video. Skulle du det? Ja. Va? Okej. Okay. Nej, jag vet inte. Ja. Det är lite det är ju lite grej filmer som kommer på bio typ känns det som innan Star Wars. Ja, när kommer Star Wars? Jag tror den kommer typ den 20 eller någonting. 20:e, det var jävla ja, nära jul det. Ja, den kom, alltså det står jag tror den kommer alltså det står på trailern This Christmas. This Christmas. Ja, jag hoppas det inte är på jul för då kommer ju inte någon se den. Ja, men den brukar alltid komma 2 dagar tidigare på, som premiär i Europa. Jaha. Va? Nice. Brukar den vara tidigare än resten av världen? Ja, eller i alla fall tidigare än USA. Va? Så det är bra. Brukar man undra? Det undrar jag. För det brukar vara tvärtom, men... Ja, men... Det är bara för att vi ska kunna spoila dem. Ja, jag vet. Det är därför. Nu vet jag att vi ska dryga mot dem. Ja. Så bara, Kylo Ren dör. Nej. Spoilers. Det är min prediction. Ja, okej då. Nej. Det är faktiskt inte. Man kan väl tro att main bad guy dör, men vem vet? Ja, men jag tror att han kommer turna till den ljusa sidan. Nej, det hoppas jag inte. Har ni tänkt på att den här planeten ser lite ut som Morris ansikte? Det är ju det som är hela poängen. Lite faktiskt. Lite. Ja, det är ju Marys ansikte. Ja, jag tror att de gjorde det för att det ser ut Mario Bros. Varför då? Mario menar du? You're special som man kan, yes. Det ser inte ens ut som Mario såg ut i Super Mario Bros. Jag tror vi två grabbar är precis på samma ställe just nu typ. Har du tagit i ratten nu typ, eller i den här? Ja, de säger that's right till... Jag vet om det står that's right och yes! Varför ens ha options? Den här stora lumman med pyjamasbyxor. Ja. Du tog kommet med den nu, grabb? Ja. Ja, jag tror faktiskt du missade den, va? Den första brukar man oftast ta. Ja, jag kommer inte heller ihåg vart alla är dock, men... Nej. Jag har inte min spaning, jag vet inte, just det. Nej, jag har faktiskt inte min spaning på denna Wii U, för jag har ju bytat Wii U. Ja, just det, du har bytat Wii U. Så jag kan inte köra Perfect Run om jag inte 100% är det igen. Som man inte vill göra för fuck Green Stars. Ja, Green Stars är lite onödigt. Det är lätt den sämsta delen utav båda Galaxy-spelen. Ja. Fanns det Green Stars i det första Galaxy-spelet också? Det är 3 stycken bara, Mark. Ja, just det. Ja. Man kan väl gå tillbaka till den första galaxen igen. Mm, det gjorde jag. Det gjorde jag nu också. Ska man få en nyckel eller någonting? Japp, det ska man. Just det. Och sen kommer vi till...
Yoshi Galaxy, vilket är den bästa galaxen. Yoshi Star Galaxy, du vet inte ens namnet på. Bästa Yoshi Galaxy. Ja, Yoshi's Galaxy. Den låten gick jag runt och nynna på skolgården i årskurs 4. Fyra? Ja. All right, grabb. Då vet vi det. Nice. Jag vet, jag spelade det sent. Det finns... Var finns nyckeln? Jag tror man ska döda en av tjejen. Ah, jag vet det. Come on, tjejen, tjejen. Senaste gången jag körde här, det var nog under min Let's Play förmodligen. Oh my god. Ja, det är 2 år sedan jag körde senast, men... Jag vet inte när din Let's Play var, men... Ja, men det var typ 2 år sedan. Oh. Alright. Senaste gången jag körde var när jag klarade The Perfect Run. Och det var ett år. Nästan innan Tare. Nej, jag var långt för dig! Oh, I don't think so. Det tog dig 40 försök, för mig tog det typ 10. Första gången då, eller? Nej, det är andra gången. Första gången för hand då. Det var andra gången jag gjorde den. Vad heter banan egentligen? Grandmaster. Grandmaster. Och jag lovade att jag... första spelet. Jag använde inte second player för att stanna en fiende och sånt. Men dig så vet man aldrig, så är det bra att du sa det. Jag har det på film. Du har det på film, ja, grattis. Men vad finns det? Jag tror att jag precis har slösat jätte... Vart ska man? Jag vet inte vart man ska. Hur långt har det kommit? Alltså jag stannade kvar här i början. Jag bara dödar alla changeshops. Man ska tydligen ner till rövang, ser det ut som. Ja, men, ja. Nej, det ska du inte. Du ska döda en change och få en nyckel. Ja, nu är jag på andra sidan av banan. Här ska man döda fler change. Jag dog först. Too bad. Det är för att du är sämst på spelet. Fast jag är längst fram. Oh, I don't think so. Jag ser stjärnan, så jag tror jag är längst fram. Vänta, är du redan vid stjärnan? Ja. Ja, okej. Han här. Ja, det är jag också fast. Jag häkar det, ja. Wow. Man kan väl tro det ibland också. Taga brukar ju ljuga på så här race. Jag gjorde det en gång vid ett grej och då tror jag att du gör det hela tiden. Det är bara för att du blir så salt den gången. Ja, alltså han är fortfarande på menyn egentligen. Ja. Ja. Alltså jag kanske bara trollar här. Alltså tänk så är jag fortfarande på menyn och inte ens planerat att vara med i tävlingen. Ja. Mm. Jag fick direkt. Ja. Ska man inte komma ihåg att samla Star Blitz Star vad det heter. Star Blitz. Komma vidare sen, va? Det är bra att vi inte gör perfect run, för då börjar man 9999. Det här tar ju fucking evigheter, Ryan. Nej, men jag ska deposita i banken. Kanske. Varför? Hjälper det ens då? Nej. Ja, men... Nej, får man inte ränta och sånt? Nej, du får inte ens banken för ett par stjärnor in, va? Var är kometmedalj-grejen i den här banan? Det finns bara en per bana. Aha, okej då. Det var jag inte oroa mig. Skulle sagt att det finns en per stjärna? Oh my god! Det har varit så elakt! Ja. Och sen var i slutet av... Efter 3 avsnitt, ja, jag var boostad med det. Jag är fortfarande på, har bara tagit en stjärna. Och så är Adrian på typ så här 10. Ja. Oops, kaff. Oh, no. Ja, hoppa in i Yoshi's Star. Nej. Du är inte så långt bakom mig då. Nej. Jag gamba håller på med mig. Nej, jag var... När jag var ung, då minns jag att Yoshi Star var väldigt svår. Du tyckte den var svår? Okej, okay, ja, då var du då väldigt dålig. Nej, men det var den bossen som sköt blixtar. Ja, Kamek! Fy fan vad svår! I början av banan. Ja, du hade problem med att fast få Yoshi. Mm. Ja. Om du inte har kommit med när den är Yoshi Star Galaxy, så då är du bara dålig, Gav. Nej. Ja, just det. Jag är inte dålig. Nej.
Kan man inte göra så här infinite jump eller någonting med? Oh my god, ja det kan man, men tror du jag vet hur man gör det? Och jag dog igen! Alltså, jag chansar nog. Innan nästa år ska jag lära mig hur speedrunna spelet. Gör det. Så att du har typ 10 stjärnor på 2 minuter, va? 2 minuter? Nej, jag vet inte. Alltså, är speedrunning och detta spelet så mycket snabbare än när du kan? Jag vet inte. Det är ju lätt det segaste Mario-spelet. Och... Nej, jag trodde jag dog. Ja. Och speedrunner. Och det fortaste är Super Mario Bros. Jaha. Jag klarar på under 5 minuter. Världsgåret är typ 4 minuter och 50... Är det? Nej, men finns det inte typ så här... 4 sekunder? Finns det inte typ så här... vad är det? Credits Warp, Super Mario World? Det är 3. Nej, Super Mario World så finns det att man kan göra... Ja, just det kan man i World också, credits. Sant. Det är sant. Men det kan man i 3 också. Fast det är svårare i 3 om jag fattar rätt. Okej. Då måste man ta comics då, eller comet grejen igen, eller? Om man dör. Ja, tydligen. Jag dog också, jag behövde ta den igen. Ja, det vet jag att man behöver. Det kommer jag göra. Det är bullshit! Oh, yes, jag klarade Kamek. Wow. Oh my god, Gab, du är så jävla bra! Ja, du har kommit ganska långt, du. Yoshi Hatch from the Egg, där är en referens till Super Mario World 2. World 2, men... Ja. Du vet att Yoshi är Mario World också, Gav? Ja, men Yoshi är huvudkaraktären i Super Jo, det vet jag väl. Jo. Jag har faktiskt spelat det. Det var min Wii. Ja, du kanske borde stänga av ljudet! Kom på det. Slösa 5 sekunder. Ja, fy fan, de där 5 sekunderna också. De är så viktiga. Alltså, jag sparar. Tänk om man vinner med 5 sekunder. Nej, nah, jag tror inte det kommer att slå igen. Nej, förmodligen inte. Jag har faktiskt inte på en så lång på ett sånt nej. Spel. Jag laddade ju min kontroller och satt i batterier innan vi spelade in. Så wow, alltså. Bra att veta. Ja, det var för att batterierna precis tog slut. Ja, det har varit lite jobbigt. Vi hade ju inte stannat. Då hade det varit ett eget fel. Ja. Finns alltså den här stora planeten, finns inte den i Galaxy 1 också? Den här ganska höga planeten typ. Ja, jag trodde det också. Men jag var inte säker. Nej. Är det inte denna som det finns en Super Mario 64 planet? Nej, jo, men det är senare spelet. Det är ju sista världen, det är jag. Näst sista, förresten. Ja. Finns det inte några Super Mario Sunshine barn, eller? Jo, en inspirerad i alla fall. Ja, det är sista världen, Star World. Mm. Det är ganska coolt. Men den kommer vi göra, eller? Ja, vi ska ju ta alla 120. Mm. Den har inte Green Stars med att göra. Okej. Nej. Nej, jag ramlade ner igen! Och dog! Ah. Oj, oj, oj. Alltså, jag kommer ju vinna på att inte dö. Ja, jag vet! Oh, shit. Jag ska faktiskt göra en zero death run. Du kommer misslyckas. Du kommer misslyckas. Vissa stjärnor i det här spelet är jättesvåra. Du kommer inte klara dem. Har du inte dött den? Nej. Ah, okej. Ja, men kom igen. Vi har tagit en stjärna. Ja, jo. Fast då är vi färg. Jag har redan dött igen, så. Ja. Jag har dött 3 gånger, så. Ja, det är 2. Eller 1. Ja. Det bevisar att Tare är värst. Jag vet, jag är sämst, än fast jag klarar den där banan dubbelt så snabbt som jag. Och där har jag stjärnan. Oh my god, jag ligger inte först längre! Nej. Vad fan är det för skit? Nej, men hallå, jag är precis vid stjärnan nu. Jag med! Är du det? Jag tog den nu, alltså, precis. Ligger jag där, sist? Jag tog den. Okay, oh my god, jag är sist! Vad är det för skit? Vilken stjärna var det? Den första Yoshi-stjärnan eller den andra? Ja, det var den. Ja. Första! Yes! Då var jag sist! Jag trodde att jag var så här, jag trodde det var så här stort förespråk, men det var jag hade det, jag hade det till början. Ja. När ni sa att ni var vid kommit med, då hade jag tagit redan klar bossen. Första bossen. Vilken boss? Första bossen. Jaha. Det blev lite comebacks. Ja, jag tror det är det.